Nu ska vi ge på Fast X Angel PT1 officiell video NLE Choppa Kodak Black Jimin of BTS JVKE. Han vet jag inte. Och Muni lång. This is very much many cooperation from all the artists. Fast X from Furious X. It's very interesting when you're using many artists doing collaboration from a song for Fast and Furious. Family. Det är häftigt att köpa. Va? Jag vet inte om det är häftigt att köpa. Åka från en flygplan och sen åka ner i vägen. Nice music. Nice voice. Så måste jag göra två lastbilar. Va? Kör mot fram. Nej! Åh, det blir så. Nu kommer ingen köra riktigt svårare för det här länge. Mycket olycka. Inte med en noslastbil då? Åh! Nej! Åh, så nu. Ja, du kör en noslastbil. First on track, X. Ja. Vad är det? Ja, jag tyckte det här var otroligt häftigt. Ja, och häftig låt och... häftiga, snygga bilar. Snygga effekter med låten både och... och det där Fast and Furious är alltid en sån här, väldigt sån här bra film och serie, jag tycker. Så jag tyckte det var otroligt häftig. Så att ja, häftig låt. Att det var, ja, wow. Snyggt. Jag vet inte om Fast and Furious är alltid en bra film eller något. Jag tycker det var intressant med Fast and Furious concept with the destroying cars and the car theme of it. This collaboration from all of the artists is very interesting to see that they are doing a collaboration for a soundtrack for Fast and the Furious. Overall, I think it was very beautiful. All the artists with the combined voice really fit to the song, so it was very nice. Nice and done. Mm.